Polisen släpper bara ut dem. En fras vi hör till leda ibland. I veckan satt en överförfriskad man på en busshållplats. När polispatrull passerar ser de hur två personer känner igenom mannens fickor. En av dessa personer är känd under 13 identiteter styrkta med DNA runt om i Europa. Han förekommer i våra register med bland annat 18 grova stölder, en anstiftan till mord, 2 rån, 2 grova misshandlar, en våld mot tjänsteman och en hel del fler brott i samma kategorier. Det här är alltså en person som vi griper om och om och om igen. Vill vi släppa ut honom? Självklart inte, men verktygen i samhällets låda räcker inte riktigt till. Så om du är en av dem som säger polisen släpper ju bara ut dem, hör av dig till din närmaste politiker och ställ frågan varför dit istället. Ja, välkommen Gunnar Rycknell som är yttre befäl på just Södermalmspolisen som hade författat det här inlägget. Det här är ett typfall som ni beskriver i det här inlägget. Ja, jo, det är det. Eller kan vara i alla fall med en viss kategori personer som är svåra att identifiera. Och som åklagaren oftast släpper ut. Varför de blir då? inte anhållna. Det kan vara brottets karaktär. Att de vill säga att de är för unga. Det kan vara sådana saker. Men en komplikation förstod vi i inlägget här också är att de har väldigt många olika identiteter. Hur har de skaffat sig det? Ja, det här är en ganska komplicerad historia. När man kommer till Sverige och söker asyl så ska du lämna fingeravtryck och bild och sådär. Blir du gripen av polis så finns det olika tolkningar på när man ska lämna fingeravtryck och bild. Man kallar att man blir daktad. En del tolkar det när man blir anhållen och häktad. Då får polisen dakta. En del har tolkningen att vi kan göra det när de är misstänkta. Och daktningen är lite avgörande för att genom daktningen så säkrar vi ett ID. De kan egentligen uppge vad som helst. Man vet vem det var som gjorde det. Ja, du vet i alla fall att den som har gjort det har de här fingeravtrycken och den här bilden. Sen vad personen heter i realiteten är, spelar egentligen ingen roll. Ja, det är massa olika lagrum här. Den här frustrationen då som allmänheten kanske upplever när samma personer kommer ut och in ur polishuset oavbrutet. Ja. Hur skulle du vilja svara på det? Ja, men vi, det är ju som inlägget här. Alltså vi delar ju den. Vi vill ju inte det. Många gånger så kommer folk ut före vi har skrivit färdigt anmälan. Så att och det är ju inte polisen som släpper ut. Utan det är ju egentligen antingen förundersökningsledare inom polisen, men det kan även vara åklagare. Eller ska man säga att det är våra lagar och regler som gör att de här personerna har kommit ut på gatan igen, Leif? Nej, det är, för mig är det fullkomligt obegripligt. Vi talar om två kategorier av personer. Dels har vi de här svenskfödda, och de har funnits här alltid. Det är svenska knarkare som försörjer sitt missbruk genom att stjäla. De är några tusen, va? Och de lämnar ofta polishuset innan bläcket har hunnit orka på anmälan. Och sen på senare år, för den där första gruppen har funnits sedan tidigt 70-tal. På senare år har vi fått utländska yrkeskriminella i ett motsvarande antal. Och då uppstår den här identitetsproblematiken. För de andra, de känner man ju. Man kan till och med deras mellannamn och så vidare. Och det blir väldigt knepigt, va? Och de kan gå ut på de mest häpnadsväckande grunder. Och om folk vore klara över det här problemet, för att det är så med de här som kanske totalt är 20 000 då, va? Varierande flit naturligtvis, att de svarar för nästan alla traditionella brott. Va? Några få skäl. Vad menar du med traditionella brott? Alltså? Ja, det är stölder, narkotikabrott, butik, från allt mellan himmel och jord. Och i det här fallet med det där exemplet vi tog så han har även ägnat sig åt mordförsök och grov misshandel och sånt. Och rent ute precis hela tiden. Så kan vi naturligtvis inte ha det då. Jag tycker det är en tydlig frustration också i det här inlägget. Vad skulle du behöva då i den här verktygslådan för att ni skulle kunna komma åt de här tiderna? Ja, det är några saker. Dels så tror jag generellt sett att polisen vill ha en konsekvens på det personen har gjort. I det här fallet så det blir sällan en konsekvens. Jag tror inte polisen skriker efter högre straff eller längre straff, vilket man kanske kan tro. Jag skulle hellre se en snabb konsekvens. Alltså, har du begått ett brott, ja, men åk in på en vecka då. Eller två, eller tre. Men direkt.
Det är inte så att de här personerna, när de då lämnar polishuset efter att ha blivit tagen på bar gärning för en grov stöld, det är inte så att de har en hög risk för återfall. De har en 100% risk för återfall. Så fort de är ute på gatan igen så begår de nya brott. Och det vet vi om, och då undrar man varför i hela fridens namn släpper vi ut dem, va? Jag undrar det. Ja, och jag med. Ja, vad ligger i vägen då? Ja, politiker som tydligen har mycket legär inställning till det här. Åklagare som allt för ofta eftersträvar sin egen bekvämlighet. Och sen en allmänhet som får betala kostnaderna för det. Det är, för att tala klartext, alldeles åt helvete. Jag tror mycket att det är ju sån här själva konsekvensdelen som är väldigt viktig. Identifieringen är liksom den avgörande för att vi ska kunna döma rätt person. Men sen så är själva konsekvensdelen jätteviktig. 2009 började vi på Södermalm och jobba offensivt mot yrkeskriminella i trafiken. Rattfyllerier och olovliga körningar och så vidare. Och den lagstiftningen kan man tolka på två sätt. Man kan tolka den offensivt och så kan man tolka den defensivt. Vi valde att tolka den offensivt, vilket gjorde att vi kunde ta bilarna som de körde. Oavsett vem som stod som ägare på bilen så tog vi bilen och så försökte vi få den förverkad. Den här konsekvensen för dem som körde uppfattade de som ett straff. De uppfattade inte det här som en förebyggande åtgärd, vilket det egentligen är. Och den fungerade också förut? Den fungerade, för sen så inom ett år när man stötte på den här kategorin yrkeskriminella på Södermalm som är lite mer missbrukskaraktär, så sa de att nej, men jag tar inte bilen på Södermalm. Jag kör inte bil på Söder. Ni tar den ju bara. Då kan du i vart fall inte sno tvn, va? Nej. För den är så tung att bära omkring på. Och där fick vi en effekt på källarinbrott och bostadsinbrott. Jag kan inte säga liksom empiriskt att det skulle bero på det, men vi hade inget annat. Så sammanfattningsvis en mer offensiv tolkning av lagstiftningen och lite fart under galoscherna. Ja, jag är inte jävla anammad, det är hög tid. Sätt dem i finkan, ska det vara så svårt att fatta? De uppfyller alla förutsättningar för att hamna i finkan. De ska inte ranta omkring på stan och jävlas med hyggligt folk. Ja, det är jättebra. Då tackar vi för det. Och tack Gunnar för att du kom hit. Tackar. Vi påminner om